kaffet smakar bra och har ett överkomligt pris. Och där jobbar världens bästa servitris. Sill och ägg, eller vill du ha en smörgås med pastej? Ta dig en tajt på, det finns kött att lära på. I ett hörn står ett gammalt nöttpiano. Det är inte särskilt vackert, men det låter ganska bra ändå. Här i stan ligger ett kommis nere vid torget. Och där träffas vi och fikar varje dag. För kaffet smakar bra och har ett överkomligt pris. Och där jobbar världens bästa servitris. Lasse! Kvart i sju varje morgon kommer doktorn Mejeri. Sitter ner, gör en stopp, dricker dagens första kopp. På kaffet sliter mätta hela dagen. Ändå har de tid att prata när man kommer dit och slår sig ner. Yeah! Här i stan ligger ett kommis nere vid torget. Och där träffas vi och fikar varje dag. För kaffet smakar bra och har ett överkomligt pris. Och där jobbar världens bästa servitris. Lasse! Här i stan ligger ett kommis nere vid torget. Fikar varje dag. För kaffet smakar bra och har ett överkomligt pris. Och där jobbar världens bästa servitris. Ja, här i stan ligger ett kommis nere vid torget. Och där träffas vi och fikar varje dag. För kaffet smakar bra överkomligt pris. Och där jobbar världens bästa servitris. Ja, där jobbar världens bästa servitris. Erik, är det meningen att du ska fortsätta spela? Ska du ha en kopp kaffe istället?